And the crowd goes wild! Wow! Välkomna till episod 4 av Studio Bronx After Work. Mitt namn är som vanligt Björn Falkvik. Jag sitter här tillsammans med mina eminenta programledarkollegor Joakim Nyström, Anna Penser och kvällens seminariehållare Jörgen Eriksson. Ikväll så ska Jörgen lära oss mer om nätneutralitet och vad ISP:erna kan göra och en del gör där bakom. Du har brandbredd, men de kan vara där och pilla lite grann. Så Jörgen, take it away. Absolut. Nätneutralitet, någonting som faktiskt började pratas om ganska tidigt på 2000-talet. Men som kanske har börjat debatteras i Sverige de senaste 2 åren bara. Så den stora frågan, vad är det här egentligen? Jo, ursprungligen när vi byggde internet så hade vi routrar och datautrustning i nätet som var ganska dumma. De var enkla och de gjorde precis det de skulle. De skickade all data fram och tillbaka utan att överhuvudtaget lägga sig i vad datan var för någonting. Men med åren då, framförallt framåt slutet av 2000 eller slutet av 90-talet och början av 2000-talet, så fick vi mer och mer sofistikerad utrustning. Och den här utrustningen kunde göra mycket mer än att bara skicka paket. Den kunde till exempel se till att saker som behövde komma fram snabbt eller komma fram tillförlitligt kunde göra det. Så kallad quality of service. Och målet var till exempel att man skulle få stabil IP-telefoni utan att det hackade och lät konstigt. Men med den här typen av utrustning så fick man också en massa möjligheter. Till exempel att prioritera ner olika typer av trafik eller program. Och det var ju vissa som faktiskt började utnyttja. Så finns det någon definition på det här med nätneutralitet? Ja, det finns faktiskt ingen riktigt jättetydlig, för det här ordet betyder olika saker för olika människor. Men det har formulerats på det här sättet, att internet, om det är nätneutralt, ska hantera trafik på samma sätt oavsett vem som skickar, vem som ska ta emot eller vad trafiken innehåller. Och sen kan man väl kanske göra ett litet undantag, och det är de här filurerna ute på nätet som faktiskt är ute för att ställa till skada. Sån trafik kan man faktiskt säga att det är okej att slänga bort eller prioritera ner. Och varför skulle man då vilja göra skillnad på trafik och trafik? Olika typer av program kanske framförallt. Jo, ibland kan det vara så att det finns gemensamma resurser som faktiskt är ändliga. De kan inte utökas hur som helst. Och det kan till exempel vara i mobilnäten. Där vi har till en viss begränsad kapacitet från en antenn. Och det går liksom inte att få in mera utan väldigt stora ansträngningar. Men det kan också vara en ekonomisk historia. En ISP, en internetleverantör, kanske inte hinner eller kanske inte ens vill bygga ut sitt nät. Och då kan man börja fundera på att istället begränsa trafiken. Och i vissa lägen kan det vara ekonomiskt och politiskt att man helt enkelt inte utbyter trafik mellan 2 internetleverantörer direkt. Och då får trafiken ta en omväg och då kanske det kostar pengar. Eller så kan det vara så att en internetleverantör eller mobiloperatör har en tjänst som konkurrerar med tjänster som finns ute på internet. Och så tycker de att till exempel Skype, som då är en mobiltelefonitjänst, konkurrerar med deras telefonitjänst och så förlorar de pengar på det. Och då kanske man bestämmer sig för att man ska dra ner kvaliteten och hur mycket Skype faktiskt får använda i nätet. Och om man tar den stora bilden så kan då en sån här ISP eller internetleverantör påverka trafik på väldigt många olika sätt. Och det enklaste eller kanske mest konkreta, det är just det här att man helt enkelt blockerar en viss typ av trafik. Man tillåter inte Skype alls, eller man tillåter inte någon att surfa med säker internet, SSL. En annan som kanske är lite mer nyanserad då, det är att man prioriterar och säger att IP-telefoni ska ha högre prioritet och få komma fram snabbare än till exempel filöverföringar eller e-mail. Och där är oftast anledningen att det finns vissa protokoll som till exempel IP-telefoni eller surfning där det påverkar användarens upplevelse väldigt direkt. Man hör att det blir ett dåligt ljud i telefonin eller det tar lång tid att få upp sidan på skärmen. Och då väljer man att prioritera upp det så att man får en bättre användarupplevelse.
avarten av det där med prioritering, det är att man prioriterar ner någonting utan att prioritera upp någonting annat. Det vill säga man begränsar helt enkelt en viss typ av trafik. Och där kan man till exempel titta på filöverföring eller fildelning. Och sen i vissa fall, undantagsvis, har vi också sett internetleverantörer som stör trafik. Och det har väl ungefär samma mål som det här med att begränsa trafiken. Och om vi nu pratar om det här med nätneutralitet, att inte vara nätneutral, det kan då vara till exempel att blockera eller försämra en viss tjänst om den tar mycket kapacitet i nätet. Till exempel fildelning via något peer-to-peer-nätverk. Eller som sagt då att blockera eller försämra trafik som konkurrerar med de egna tjänsterna. Men sen så finns det lite andra, lite mer vaga grejer som att blockera eller hindra trafik som inte passar sig. Och det ser vi kanske mest i länder som ja, Kina, en del av arabvärlden. Politiskt och religiöst budskap inte får komma fram. Och det här är då lite intressant om olika internetleverantörer håller på och prioriterar och filtrerar och blockerar olika saker. För att gör man det så kan det ju till slut bli så att man kan inte nå hela internet från en internetanslutning. Utan man kanske måste skaffa sig två internetanslutningar för att kunna nå hela internet. Eller få tillgång till de tjänster man vill. Och det är ju otroligt korkat. Ja, fördelarna, ja, det var väl lite grann som jag nämnde att man kan då hindra till exempel fildelningstrafik för att ta över nätet och blockera och försämra prestandan för andra genom att helt enkelt vara så dominerande. Och det kan till exempel vara då att IP-telefoni kan fungera bättre i ett nät även om det finns mycket trafik som skulle kunna störa. Och den här tekniken kan också då användas för att skydda mot till exempel överlastningsattacker av olika slag. Och när man då har tittat på det här så kan man ju börja fundera, är det verkligen någon som bryr sig om det här? Jag menar, de flesta har knappt hört diskussionen förut, för ett halvår sedan. Men så är det faktiskt, det är många som bryr sig och EU har sagt väldigt mycket tunga saker just i det här ämnet och de säger att internet ska förbli öppet och neutralt. Det är en viktig fråga för EU. BEREC som jag nämner, det är alltså den sammanslutning av myndigheter som motsvarar svenska Post- och telestyrelsen. EU säger också att internet är en del av den globala ekonomins kärna, det är ju ganska tufft. Och ligger bakom en innovationsnivå utan motstycke. Och vi har fortfarande inte använt internet till dess fulla potential. Det finns mer som vi skulle kunna göra och det finns mer att komma. Och som EU ser det då, så vill man främja intressena för medborgarna. Man ser alltså internet och sin egen uppgift i huvudsak att skydda medborgarna och i andra hand att ta hand om företag och internetleverantörers intressen. Det tycker man ju låter ganska bra. Och när man då har pratat om sånt här inom EU så givetvis har man då funderat på hur man faktiskt ska stödja den här typen av tankar. Och det har man gjort då genom att säga att det bör finnas en ändamålsenlig konkurrens mellan internetleverantörerna för att då så att säga tvinga fram tjänster som är bra för användaren. Och det tänker man då göra genom att se till att det finns en transparens. Så konsumenterna ska veta vilka tjänster de kan köpa som då på olika sätt inte blockerar eller som blockerar. Man vill att det ska finnas jämförbara fakta. Och att ha fakta, det är den ena delen, men den andra delen då är att det faktiskt ska vara så att kunderna kan välja med fötterna, som man brukar säga. Man byter internetleverantör om man inte tycker att den här leverantören gör det man vill att de ska göra. Och praktiskt så kommer det här innebära att operatörerna ska vara tvungna att informera till exempel om vad de gör för begränsningar när det gäller tjänster och tillämpningar och hur man styr trafik och tjänsternas kvalitet. Dessutom så kommer man att tvinga operatörerna att
se till att det går att ingå avtal med ganska korta bindningstider så att man faktiskt kan byta ifall man inte är intresserad av det den här operatören ger. Och det ska inte vara så att de här avtalen är knepiga att ta sig ur på olika sätt. Till exempel att man knyts upp med ett internettelefoniabonnemang och ska man byta leverantör så får man byta telefonnummer och då blir det lite extra krångel. Så att sånt får inte förekomma. Och faktum är att alla de här tankarna som jag har beskrivit här, det infördes i svensk lag redan förra halvårsskiftet. Och lagen finns där, men den kanske inte tillämpas fullt ut än. Post- och telestyrelsen jobbar på att titta på det där. Ja, finns det andra lösningar då än att göra som EU tycker, att konkurrera och låta folk byta leverantörer? Jo, givetvis skulle man kunna förbjuda det här med att blockera och prioritera. Och det har Nederländerna gjort. De fick faktiskt en hel del kritik från just EU för det där. Och det beror lite grann på att det blir svårt att ta reda på om ISP:erna faktiskt följer det här förbudet mot prioritering. Hur tar man reda på och säkerställer att man faktiskt kan fälla dem för det? Det är lite tekniskt knepet faktiskt. Så, svårigheter. Eftersom operatörerna är lite hemlighetsfulla och inte vill berätta hur deras nät fungerar, så får vi helt enkelt gissa en hel del när vi tittar på det här med nätneutralitet. Vi får ta fram fakta och göra lite Sherlock Holmes, dra slutsatser. Så det skulle faktiskt vara bättre om operatörerna enligt den här lagen nu klär fram och berättade. Gjorde tekniska beskrivningar. Antingen så att alla kan förstå det eller så att några kan förstå det och tolka det och föra det vidare till resten av folket. Så här har vi då det problemet. Berättar de inte så får de finna sig att vi försöker dra slutsatser själva av det vi kan hitta. Och det kanske till och med blir sämre slutsatser än om de berättade själva. Så kommer inte vara sura sen om vi andra gissar nu. Och den här gissningen, den ledde till att förra sommaren så bestämde vi oss på .se för att göra lite tester. Vi gjorde lite stickprovsmätningar om hur faktiskt trafik kommer fram på olika tjänster med olika leverantörer. Det här kan ha förändrats sedan dess. Det var bara stickprov, så att mätresultaten är väl indikationer på hur det kan vara. Och krass så kan man säga att i Sverige ser det ganska bra ut på den här fronten. Det finns dock ett par undantag. Så, nu ska vi titta på siffror och statistik här. Det här kan bli lite knepigt. På den här bilden så har vi då sex olika staplar, eller egentligen tre par av staplar. Och de här paren, om man tittar från vänster till höger, det är mätresultat. Två staplar när jag har kört BitTorrent, alltså fildelning. Två staplar där jag har kört flashvideo, till exempel YouTube. Och två stycken som är vanlig surftrafik. Och så har vi kört dem mot varandra och på lite olika sätt för att försöka förstå hur operatörerna identifierar trafik och hur de eventuellt förändrar den eller begränsar den eller blockerar den. Och är allting blankt, neutralt, då kan man förvänta sig att det ser ut ungefär som på den här bilden. Man har en blandad prestanda, det kanske skiljer några procent upp, några procent ner, beroende på hur mycket trafik som gick på nätet precis just i det ögonblick vi mätte. Men så kan man då titta på hur det ser ut i verkligheten. Och här har vi då en ISP som vi har mätt som faktiskt, som det ser ut, påverkar trafiken lite grann. Och i de här mätningarna så ser vi att BitTorrent-trafik, alltså peer-to-peer fildelningstrafik, ger bara 70-75% prestanda. Och oavsett om vi kör det som BitTorrent var meningen eller om vi flyttar det till en annan kommunikationskanal, så uppenbarligen så har ISP:n i det här fallet möjlighet att förstå innehållet i BitTorrent-trafiken och hitta den utifrån det. Här har vi då en mobiloperatör. Ja, vi kan väl säga då på den förra bilden att som man ser så är då flashtrafik, alltså YouTube och surf, den är nästan då 100% eller i princip 100%. Men här har vi då en mobiloperatör och här verkar det som att det påverkas lite mer. Dels så ser vi att BitTorrent-trafiken kommer bara igenom till 10%. Och även då det referensprotokoll jag använde för att se vad det var som pågick,
bromsas ganska kraftigt på precis samma sätt. Och det är lite så här småluret. Sen kan man också säga att när man surfar så är också den trafiken nere på kanske 70% av vad som är max. Och sen finns det ett mätvärde här på YouTube-trafik som också ser lite lägre ut. Så här är det ju uppenbarligen att någonting pågår. Men som sagt, det kan vara lite svårt att komma fram till exakt vad. Här har vi en annan mobiloperatör. De är så pass restriktiva så att det i princip inte går att göra fildelning över den här mobiloperatören. Och surfningen, ja, den ser också ut som att det är någonting som pågår. Betydligt lägre än maxvärdet. Så kan det då se ut när man gör lite stickprovsmätningar. Och det vi har då sammanfattat det här är att de vanliga bredbandsoperatörerna som kör ADSL eller fibernät eller kabel-tv-nät, de gör inte så jättemycket vad vi märker. Mobiloperatörerna undertrycker fildelning, det såg vi ganska tydligt. Men det händer också att vissa av dem gör lite begränsningar på YouTube till exempel. Och sen lite tekniskt kan man säga att på det som vi kallar för port 8080, det vill säga webbsurf i det här fallet, så händer det saker, men vi är inte riktigt säkra på varför och hur. Och hela alltihop går väl lite grann ut på att försöka beskriva hur det ser ut inne i en klocka. Ett gammalt hederligt urverk. Om man ska förklara det för någon som aldrig har sett det, om de inte själva får titta på klockan. Så att det är lite grann det vi försöker göra. Så, det var min lilla föreläsning. Här finns det ett par URL där man kan se Dagens Nyheter för ett par dagar sedan. Mm. Där det diskuterades lite grann av de här problemen. Vi klipper in dem i bloggposten sen. Så det att de tycker jag definitivt. Mm. Absolut. Men alltså, när du säger fildelning, är det specifikt då torrent eller är det peer-to-peer överlag? Det är peer-to-peer som jag har prövat till torrent-trafik. Men det skulle inte förvåna mig om man kör andra system att man ser motsvarande resultat. Jag tänker bara som Spotify är väl baserat på peer-to-peer? Ja, de använder en typ av peer-to-peer-trafik som baserar sig på en liknande teknik. Men inte på mobila varianter, eller? Det vet jag faktiskt inte. Spotify, nej, jag vet inte heller, men kanske någon i chatten eller? Alltså, jag har ju en tendens att liksom jag säger protokoll, fast jag vet inte riktigt vad det innebär. Så. Nej. Ett protokoll är ju precis som man använder ordet i sin ursprungsmening, ett sätt att förhålla sig mot någon annan. Etikett och protokoll var ju egentligen samma ord. På datorer så har man tagit ett steg längre, man har skrivit en väldigt detaljerad specifikation på hur man ska säga, hur formatet på det man säger ska se ut och hur svaren ska se ut och sen steg för steg genom hela diskussionen som är då utbytet av till exempel en fil. Och ett protokoll, när vi pratar om fildelning så finns det kanske, ska vi säga, en familj av protokoll som är just den här peer-to-peer-protokoll. Och de används dels för fildelning men även i Skype till exempel. Det finns i Voddler, det finns i lite andra sådana här typer av tjänster. Men de är inte exakt likadana. Och jag misstänker att man har ganska bra utrustning som kan skilja de här protokollen åt. För att vad jag triggar på, liksom, jag hörde ju det här när du drog den här. Det här är ju en summerad dragning av där du drog på internetdagarna i fjol. Men vad jag triggade på där, det var ju någonstans det här. Men när man, nu ser, alltså det är ständigt det här som hänger över oss, ändamålsglidning. Man börjar kappa av de här sakerna. Ja. En rationell argumentation liksom, även om man inte håller med om den. Men sen att, och så kommer ett nytt, man hittar på ett nytt protokoll eller en ny tjänst och så börjar, som just det, det jag tycker är så häftigt med peer-to-peer, det är ju att någonstans att jag skulle kunna sätta upp en monumental tjänst och där mina användare hjälper mig att bära så att vi tillsammans bygger någonting större. Utan att jag behöver liksom köpa bandbredd för 20 miljoner det första jag gör. Liksom. Absolut. Det är det som är det stora just med peer-to-peer-trafik. Ja. Man kan distribuera till exempel filmer som det vi spelar in ikväll. Ja. Mm. Men sen i förlängning, alltså det är ju någonstans, det var ju där vi tände till på när nätet kom, när det begav sig, liksom, att jag kunde slå upp min webbsida och berätta, faktiskt publicera mina tankar eller min whatever. Och det är liksom så här att
jag blir så nervös när jag hör det här, att man börjar, alltså just att man pillar i trafiken för att, okej, vad händer i förlängningen liksom? Engelsmännen har ju ett underbart uttryck, slippery slope, en hal backe. Och här kan vi säga att det lite grann är en sådan. För börjar vi mäcka lite grann här och tycker att men det här kan vi prioritera för att det blir bättre så för användarna. Till exempel är att fildelning över mobilnät kan göra att kanske de här 98% som inte fildelar faktiskt får en vettig surfhastighet. Ja, men det är ju positivt liksom. Men det är fortfarande ett steg ner för den här hala backen. Och branten bara ökar och ökar. Mm. Så när vi har tagit ett steg så tar vi två steg. Och plötsligt så kan vi inte bromsa längre, för då åker vi ner för den där backen. Mm. Jag tänker på varför just det med, varför förbjuder man inte prioriterad trafik egentligen? Vad kom egentligen invändningarna från EU? Var det att det bara var svårt att liksom kunna döma någon, eller var det liksom Nej. Att det fanns? Alltså jag tror att det man huvudsakligen tittade på, det var att införa restriktioner på internet kan vara precis lika skadligt som att införa begränsningar i prioritering och blockering. Så man kan hämma innovationen. Det kanske är så att det finns bra saker man kan göra med det här. Därför har man då valt att lägga det på en annan nivå. Det vill säga att man vill uppmuntra folk att inte göra det. Istället för att förbjuda dem från att göra det. Ja. Du nämnde i presentationen det trafikutbyte mellan operatörerna. Ja. Det har väl med ekonomin mellan internetoperatörerna att göra. Hur funkar det där? Ja, det är en lång och komplicerad historia som skulle kunna ta minst en sån här föreläsning. Men kort kan man säga att inom Sverige så utbyter man trafik mellan internetleverantörerna. Dels på de knutpunkter som finns, 5 stycken i Sverige tror jag där. Stockholm, Göteborg, Malmö, Sundsvall och någonstans där uppe i Norrland. Älvsbyn typ. Och sen så har då vissa operatörer som har väldigt mycket trafik, till exempel Telia och Tele2, de har direkta förbindelser sig emellan. Men sen så, av hävd så har det väl varit så att de stora har sagt att ni som är små, ni drar bara nytta av oss om vi utbyter trafik på lika villkor. Så därför har man sagt att nej, om du är jätteliten så då får du faktiskt betala för dig för att utbyta trafik med oss. Och på det sättet kan det vara att även om alla finns på knutpunkten så kommunicerar inte alla med varann, utan man kanske går en liten omväg via England eller någonting sånt för att just få fram trafiken. Och då är det en ekonomisk fråga. Vilken operatör är bäst om man tittar utifrån nätneutralitet? Jag har valt att göra så i mina mätningar nu att inte överhuvudtaget prata om vilka leverantörer som gör vad. Mm. Och det bygger då i första hand på att nu har vi låtit dem veta att det här går att mäta, att vi kan se vem som gör vad. Och då innebär det att de får liksom lite grann trycket på sig, men de blir inte uthängda. Nej. Så, men ni har ingen kontrollinstans som kommer att gå in och titta på att... Post- och telestyrelsen är ansvarig för det här området. Mm. Och Post- och telestyrelsen gick ut med en enkät där de faktiskt frågar ut operatörerna ganska detaljerat vad de gör och hur de gör det. Och den enkäten, av en lycklig slump kanske man skulle kunna säga, skickades ut ett par veckor efter internetdagarna när vi hade presenterat de här resultaten. Mm. Så lite grann så blir det väl så att operatörerna känner att nu har de en liten knivsudd i ryggen. Att om de inte svarar rätt så är det faktiskt någon som kan komma och säga att vi vet att ni inte är neutrala på det eller det sättet. Så nu hoppas vi att det kommer vettiga svar. Framförallt med stöd av lagen. Jag känner ju nästan att det borde liksom vara att de skulle vara tvungna att deklarera egentligen vad de stryper för något. För det är ungefär samma sak som innehållsförteckningen på liksom när du köper en produkt. Såhär, det är det socker i eller sötningsmedel? Ja, precis. Du ska kunna ha valet som konsument. Ja, absolut. Och det är precis det som lagen säger. Mm. Och det är ju lagen om elektronisk kommunikation som då uppdaterades i förra sommaren. Mm. Men det är väl som det alltid är att när man ändrar en lag så tycker folk att vi behöver nog inte följa den förrän det har faktiskt kommit ett rättsfall som... Prejudicerande. Exakt. Mm. Och i det här fallet så kommer då i och för sig PTS att ha rätt att gå med förelägganden, så att det kanske inte ens behöver gå så långt. Jag hoppas ju att det ska bli av sig själv. Är det inte så så kommer vi att fortsätta nu då i vår och göra mera grundliga mätningar. Och kommer operatörerna inte med sina egna deklarationer så kommer vi förr eller senare att säga synd då. Om ni inte ville spela snällt så får vi väl berätta för folk vem som gör vad.
Och som sagt, då blir det hur vi ser det, inte hur ni ser det. Ni får ingen möjlighet att försköna det. Dra ner lite byxor helt enkelt. Ja, lite grann. Vad som men helst det. Slipper vi det. Helst vill vi att liksom innovationen ska lösa det här. Det är rätt kul parallell bara just på spåret nätneutralitet. Förra veckan så hade vi Nisses prylar och så hade vi telegrafen. Just. Och det är ju faktiskt så att nätneutraliteten har ju redan grunder från, jag tror, är det 1800-talet? Telegrafen så faktiskt var det samma principer att all trafik skulle prioriteras lika högt. Mm. Förutom meddelanden från staten. Ja, det är källa Wikipedia som jag använder ibland. men jag har nosat på det här tidigare för att jag tycker att man ska hålla det jämlikt och rätt. Allt ska vara lite bra. Vi har faktiskt live-chat-frågor. Oh. Från ett Anniken. Hur går EU-Brexits åsikter som du redas ihop med till exempel Right to be forgotten som tydligen ställer enormt tekniska och stora ekonomiska krav på tjänsteföretag så att det kan lämna den så att det kanske lämnar europeiska marknaden? Just det, Right to be forgotten, det handlar ju det här om Google och Facebook som samlar på sig enorma mängder information om sina användare. Och att EU säger att vi skulle vilja se lagstiftning som möjliggör för den enskilda användaren att gå till Google och säga ni ska slänga bort all information ni har om mig. Och gör man det så är de tvungna att göra det. Om man pratar om bötesnivåer för att inte göra det här som är stora. 2% av omsättningen på Google, det kan nog svida i fickan. Mm. Det är klart att begränsningar, det här är ju lite grann en terrorbalans skulle man kunna säga. Myndigheterna som vill så att säga då att medborgarna ska ha ett bra skydd tvingar fram olika typer av lagstiftning. Företagen vill ju helst spela på sina helt egna regler. Och där kommer då den konflikt där man kanske hotar lite grann från företagens sida att nu går vi ut ur den här marknaden om det här blir krav. Samtidigt så har vi aldrig sett något företag göra det rakt av. Telenor har ju hotat att kliva ut från den svenska marknaden baserat på att PTS gör ett dåligt jobb enligt dem. Men så länge de tjänar pengar så tror jag att det kommer bara att vara just ett hot. Samtidigt kan det vara ett väldigt bra sätt för Telenor att peka ut någonting som kanske måste justeras. Att man liksom tar i från diafragman och uppåt. Fast just den där 2%, alltså, och processen för att ta sig dit är ju inte billig heller. Även för ett företag i storleken av Google så absolut. Blir det en smärtsam upplevelse. Definitivt. Annika skriver också intressant hur går EUs ambitioner ihop med att USA hotar till exempel Spanien med handelshinder om man inte inför SOPA och liknande lagar. Det är knappast ett fritt internet. Nej, det är ju det var rätt mycket det statement. Ja, det var ett statement väldigt mycket. Dels så har ju då SOPA då som är, ska vi säga, vårt aktuella fall av hur man ska strypa internet. Det har ju då lagts i malpåse eller skrotats om man nu ska vara ärlig. Det är väl ingen som någonsin kommer att försöka väcka upp det. Men backar vi historien så ser vi den här typen av lagförslag har liksom av lobbyisterna framförallt i USA matats fram gång på gång på gång. Och dessutom från olika typer av håll. Vi har ju ett aktuellare fall nu som är ACTA-förhandlingarna som pågått på tjänstemannanivå i en massa år. Där det finns en hel del av det som låg i SOPA. Eller PIPA då som var det andra förslaget. Så de där byråkraterna är ju lite farliga. Jag tänker ju så här osökt på Dennis-paketet som det var så mycket väsen om liksom så här, 80-talet eller vad var det? Vad var det? Ja, det var man ville bygga en ringled runt Stockholm liksom. Mm. Och så blev det toknej och Vägverket tycker fortfarande att det här var en bra idé så man bara styckade upp det i små delar och så fick vi Södra länken och nu har vi Norra länken absolut. Och nu är Dennis-paketet nästan på plats liksom. Ja, absolut. Och det var liksom så här blankt nej. Jag menar, han fick väl avgå till mig tror jag. Det var mycket buller och bång. Liksom. Tid är ju en farlig faktor också i det här. Att när vi ser det här stora hemska hotet, då går vi i kamp liksom, och vi gör vår opinion hörd. Liksom. Men sen när man smyger in de här sakerna. Mm. Ja, det är ju egentligen inte tiden, utan det är ju att folk byter uppmärksamhet. Det är ändamålsglidning. Liksom. Slippery slope. Ja, och man kanske hindrar
allmänheten genom att inte det här kommer upp på bordet. ACTA till exempel har ju varit sånt. ACTA har ju varit hemligstämplat mellan medlemsländerna som har förhandlat det. Det är ju helt vansinnigt. Så jag måste väl göra lite vad heter det? Reklam för det här. Imorgon klockan 12 Sergels torg så är det en stor manifestation för att liksom stoppa det här med ACTA innan det skrivs på av regeringen. Och det kanske ska göras då framåt maj. Mm. Och en sista fråga. För att jag har hört där tidigare just kring nätneutraliteten. Lite incitamenten varför olika ISPer blockerar trafik. Jag hörde att vissa som har börjat partna upp med olika videosajter och nerprioriterar andra videosajter. Så de till exempel har ett avtal med jag vet inte, MySpace TV eller någonting. Så prioriterar ner YouTube. Är det något som du känner till? Eller? Jag har inte så att säga, praktiska erfarenheter av det, men det är ju precis samma bakgrund som det här om man har en egen IP-telefonitjänst som folk betalar för. Mm. Så blir man inte så glad om alla kör gratis Skype. Här är liksom, man har ett avtal med någon som man kanske får en kickback från. Mm. På något sätt, då är det klart att blockerar man den andra. Och det tycker jag är ju riktigt ful affärs. Sånt skulle ju verkligen, där skulle jag kunna tänka mig att se förbud i lagen. Just att nerprioritera andra typer av tjänster. För att få höja för sin egen profit. Men som sagt, det är farligt med förbud också. Så att jag har liksom en sista grej där. Egna, eller vem bryr sig, sa du i presentationen. Ja. Och det är ju också någonting det här att det med hur ofta sitter vi runt fikabord och diskuterar protokoll. Liksom. Webben är ju webben för de flesta av oss. Fast där tror jag lite att det handlar mer om att konkretisera det. Liksom, skulle man översätta man det till Skype eller säger man word feud? Nej, men allting som liksom är en nerv på människor så tror jag att det blir väldigt enkelt. Men där tror jag att det är lite alla kunnigas uppgift att faktiskt försöka konkretisera ner det till så här, vad är det som kommer hända om det här? Man måste kunna relatera det till människors vardag och tjänster som man använder. Var det inte någon operatör som gick ut och uttalade sig om att Word feud sabbade näten? Ja. Men det stämmer. I våras eller somras eller någonting. Word feud ligger bakom en hel del av trafiken i mobilnäten. På ett sätt som gör värre än torrent. Bara, nej, men folk börjar använda sina telefoner helt plötsligt. Ja, men det är ju ändå så. Affären i en ISP ligger väl att man inte använder den så ofta. Ja, det är absolut. Väl den bästa affären liksom. Mm. Och sen helt plötsligt får vi en tjänst som ligger där alla sitter och pillar på. Alltså det är jag kan tänka mig att det är inte så jävla mycket trafik som Word Food skickar iväg liksom, eller tar emot. Nej, inte per person. Nej, men totalen. Alltså det finns ju de två fallen som kan blockera näten. Antingen har du några få procent som kör jättemycket, till exempel fildelning. Eller så om alla plötsligen höjer sig 1%. Mm. Det kan ju ge lika mycket trafik och ställa till lika mycket problem. Så och helt att, omöjligt att liksom så här, faktiskt göra någon lastbalansering i. Liksom. Ja, absolut. Nej, men det är ju någonstans, så här, det är någonstans i botten av mitt hjärta så är ju den här oron att de här tjänsterna som jag faktiskt älskar och använder, som jag tillbringar så otroligt mycket tid med, när det är en dag i veckan så blir helt plötsligt så jag bara, oj då, Twitter blev en sån där ban som för mig är jätteviktig. Men för någon annan kan det ju vara liksom, vad fan, Anna kanske blir utan mail liksom, för att du mailar för mycket. Mm. Ja, men det är ju de där automatiska protokollen som kickar in liksom, i när de säger nej, men nu har du bränt för mycket av din trafik och så är det bara puff, borta. Men det är ju någonstans det var så enkelt. Jag menar, man tittar på, man köper ett mobilabonnemang och sen ja, men du får 5 gig trafik i månaden. Liksom. Mm. Då känner man sig rätt, ja, okej, jag har surfat så mycket, men då har jag åtminstone betalat för det. Liksom. Mm. Eller sparat för att jag inte köpte det stora abonnemanget. Ja, precis. Men då är det en form av trafik. Då har du en begränsad resurs i varje fall som man kan hantera. Nej, men det må vara trivialt, men det är ju fortfarande att Word Feud är ju en av de första exemplen vi har när någonting faktiskt går ut på en riktigt bred massa. Där liksom det här, alla höjer sitt beteende 1%. Och det är bara ja, men det är push-notifieringarna förmodligen för att då håller folk igång. Men just att nätet inte orkar. Mm. Att det är ju, varför det? Det är ändå intressant att liksom så här, en sån liten grej ändrar förutsättningarna så monumentalt. Liksom. Mm. Och då är det någonstans... Ja, nu ramlar jag. Vad ska du säga? Nej, jag tittar på klockan. Ja, okej. Det är lite nyspridigt. Ja, men... kommer jag av mig istället. Medborgarrättsligt också det här. Ja, tänk om inte folk kan börja bjusa.
eller twittra. Exakt. Då kan vi inte revoltera när de stänger ner allting. Och vi som i Sverige, vi är vana med allemansrätten. Och vi tänker nog lite allemansrätt på internet. Det är inte alla länder man tänker så. Nej. Tycker jag om. Plocka svamp på internet. Ja, det har vi rätt till. Innan vi går till Nils Prylar då, och som är, idag är ett specialvalt avsnitt just för att vi har Anna här. Vi berättar varför sen. Så några sista avrundande tankar, reflektioner? Jag tycker vi kan reflektera under. Alltså jag vill ju veta hemligheterna. Alltså vem som var vilken i den här listan. Jag vet att ingenting säger, men jag är så grymt nyfiken. Ja, du kanske den får se det. Om de inte säger någonting själva så kanske det blir så att jag berättar det nästa gång. På Sergels torg med ett rött skynke. Bara, eller? Och jag bara, byta på mig. Byta på mig. Ja, men över till Tekniska museet och TDH. Jag är tillbaka på Tekniska museet för ännu ett avsnitt av Nils Prylar. Jag vet dock inte riktigt vad jag är eller vad Nils är, så vi får väl se hur det slutar. Det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Så, det är bra för det här för att du får sticka. Ja, kom igen. Så, nu har vi kommit fram till en bil, Sveriges första bil. Oj. Som var på utställningen här ute, alltså i närheten av Tekniska museet 1897. Det är en trehjulig Léon Bollée från Paris. Och han heter Léon Bollée som tillverkaren. Hans föräldrar gjorde kyrklockor, han själv gjorde räknemaskiner, men ändrade produktionen till bilar istället. Då. Och så köptes den här in då. Gick i 60 km i timmen. Och då sitter liksom, ja, Henning Forslund heter han som köpte den i Sverige och tog hit den, visade upp den. Med stora smällar åkte han omkring och skrämde hästar i Stockholm. Och så sitter han här och sen gjorde han alla möjliga grejer, tjänade en del pengar. Skjutsade hem många unga damer ifrån restaurang Rish på Strandvägen och sånt där. Men då är ju problemet att man hade ju tävlingar med såna här också. Man åkte Stockholm-Uppsala eller Paris ut till Normandie och tillbaka igen. Det var liksom stora tävlingar. När man liksom vansinnigt åkte nästan. Och då är det ju som så att tidningarna förstår ju att det här är livsfarligt. Så att de ställer upp höga priser. Så var det både i London och Paris. Och sen gällde det att stå med tidningen, fotograf och journalist stod vid svåra passager där olyckorna hände. Då blev det bra omslag. Alltså det är, och så levde både pressen och hela Grand Prix. Alltså det är ju de som börjar på det här sättet. Redan då. Redan då är det. Men andra olyckor hände också, om vi nu ska ta upp sånt. Damerna som åkte där framme, de hade ju de stora stråhattarna med runt om knutet in. Och så fläddrade de här sakerna. Och åkte in i hjulen. Isadora Duncan, den sköna ballettdansösen, dog strypt. Nej. I en bil av en fin... fin textil runt hatten. Alltså det är helt vansinnigt, men sånt hände. Men låt oss inte tänka på detta nu, utan detta är en bensindriven bil som går på, det är en cylinder alltså, som driver bilen framåt, och nu sitter tändstift på, men då satt det alltså ett silverstift eller platinastift eller något som ledde värmen bra, koppar kanske ibland, och så fick man värma det med en tändstick eller ljus under så att det glödde, och det var den glödningen som smällde till varje gång som den här kolven rörde sig och bilen åkte framåt då. Och här ser man två hjul som ni ser här, och så styr man åt vänster och så styr man åt höger, och sen kör bilen framåt i någorlunda våldsam fart. Så, och här har vi växlarna då, så att man drar ut och så finns det liksom tre lägen som man kan växla om på det här sättet, och så kan man, ja, ni ser här hur man liksom kör växeln på det sättet där, och sen är ju kopplingen fantastisk, för att då har man liksom en spak till bakhjulet. Nu är remmen lös här, va? Men då har man en spak till bakhjulet, så bakhjulet åker framåt, hjulen åker ihop, och då blir plattremmen som ligger bak på bakhjulet, då blir den lite slapp, och då kan man växla. Alltså
kopplingen gör att axlarna närmar sig varandra och remmen blir slapp. Det är briljant och helt vansinnigt. Men man övergav den idén i varje fall. Så att det här skrattar vi åt nu, men det här är liksom början på bilismen. Och det är ju helt fantastiskt att det här liksom satte igång en sån rörelse som har liksom påverkat oss så mycket då. Och det här blev en politisk diskussion också, speciellt i Amerika. Var bilismen bra eller dålig? Ja, det är bra, sa folk, för att då så får man ju något att jobba för. Då sliter man och jobbar, jag vill också ha en bil. Eller andra sa, det är farligt, för då kommer överklassen ut och ska titta på underklassen ute på åkrarna och då blir det revolution. Underbart, tack Nils. Tack. Alltså Nils, vilken fantastisk källa av kunskap. Han alltså, upphör ju inte att förvåna liksom. Då åker överklassen ut på det åkern och tittar på underklassen, då blir det revolution liksom, superlativerna. Kom igen. Det är... Men jag triggade ju liksom, det här är ju rätt bra koppling mot internetdiskussionen. Ja, men det är någonstans det, när man så argumenterar att man har någonting att driva efter och liksom, ja, men man ifrågasätter, är det här bra eller inte? Har vi inte haft den diskussionen rätt många gånger angående internet? Så, så fort det kommer ny teknik. Ja. Fax fördärvar ungdomen. Teknik, eller tv, något. Radio och allt. Ja. Ja. Lästips, jag måste få. Free Culture. Free Culture, nu har jag glömt bort vad han heter, författaren. Lawrence Lessig. Lessig. Mm. Han har en fantastisk historisk återblick när han tittar på ny teknologi och så har han plockat fram ur liksom så här, vad folk tyckte när då tryckpressen kom, när sen grammofonen kom, radion, telefonen, allting, och framförallt då tvn, och sen kom ju kabel-tvn och satellit-tvn och liksom så här, och hur de då, de som satt i de befintliga grejerna, hur de då dömde ut det här satans påfund liksom, verkligen att det kommer att korrumpera ungdomen och ja, och så vidare. Men Anna, ja, vår alldeles favorit racingförare. Ja. Vad tycker du om den här bilen jämfört med din bil? Ja, men den var ju rolig. Damerna fick ju vara med där i fören och sitta och sitta längst fram. Ja. Jag såg ju en fara med de här långa. Ja, det fanns en viss, det fanns en viss fara. Men det var ju jättekul. Den första racingbilen nästan. What you reckon? Eller raggabilen snarare. Liksom egentligen så var det ju... det kändes lite mer gentlemanna... Kom igen, Henning Forslund. Ja. Första raggaren som åker förbi Rish och sen så åker hem. Det är väl en ganska... Ja, ja, det är raggarundan. Det är raggarundan. Sveriges första. Ja. Nej, men du kör ju barnracing. Jag kör barnracing, och jag har inte riktigt fattat skillnaden på vad är det där. Och det, du får utbilda mig. Skillnaden mellan rally då, som du ofta säger när vi pratar. Ja, precis. Rally kör man alltså i terräng och i skogen och man har med sig en kartläsare. Barnracing kör man på en asfaltsbana och man är alldeles ensam i bilen. Och man tävlar emot massa andra bilar som är på samma asfaltsbana. Man behöver, så det är ungefär kartläsare, som Formel 1 fast med alla möjliga olika bilar. Jag kör själv en liten Trofeo Abarth. Och det är en Fiat 500 i racingutförande. Ascool, oh, liten sak. Den är väldigt söt. Har man en dator i den? Nej, ingenting. Inget sånt. Ingen så här koppling mot någon liten så här server som loggar? Till ja, det kan du ha. Det är, alltså, motorn finns det olika loggar som man kan gå in och mäta sen efteråt hur man har... Kan vi få vilka fel man har gjort? Förlåt, kan man... Foursquare? Ja. Bilen checkar in sig. Checkar in i olika kurvor. Flytta varje varv i varje fall. Ja, minst. Bara, I just finished. Ja, typ first lap. Sen så blir man kappad. Hur många varv är det man kör? Typ man 60. Kör ungefär 15-20 varv beroende på bana. Ja. Det, alla banor är olika långa. Så att de längsta i Sverige är väl typ 3 kilometer, 3000 meter. Och de kortaste är 1500 ungefär. Men alltså, är det racing-grejen som är det coola eller är det bilarna? För mig är det hela paketet faktiskt. Hela livet i depån, hela känslan när man ser alla andra tävlingar. Lär känna alla människor och sen att köra själv. Men under en hel racehelg så är jag på banan i kanske 15 minuter träningspass, kval 20 minuter och sen race en halvtimme. Och då är man ändå där i 3-4 dagar. Så att man måste ju verkligen gilla den här världen för att vilja hänga där. Och det gör jag. Men som Nils bil där?
Ja. Men alltså, det var ju en lite ledande fråga där om det var bilarna eller liksom racingen som var grejen. Men, men alltså, jag blir ju fascinerad här. Alltså, någonstans när, som han berättar att kulturens födelse. Alltså, det är ju någonstans där att vad jag blir så glad över som just den här Nils historier runt de här objekten. Det är ju någonstans alltså, när vi har ju sett kompisdatorn, vi har sett stålvajer. Telefonsvaren egentligen, första telefonsvaren som spelar in på stålvajer. Mm. Alltså du menar själva bilens koppling till samhället och hela utvecklingen i sig. Absolut, och där alltså hela motorsportsindustrin är ju egentligen ledande när det gäller utvecklingen av miljöbilar. Och egentligen säkrare bilar också. För att du pressar bilarna så otroligt hårt på banan. Så att där liksom utvecklas all teknik och all innovation kring hur däck ska bete sig, hur motorer kan optimeras. När de faktiskt, alltså det är jätteviktigt. När de faktiskt brister. Till exempel. Nej, men hur liksom, de ska liksom bete sig bra och säkert. Nej, men jag bara tänker så här, grundregeln är nästan all... Det var någon som pluggade en byggingenjör som berättade, som pluggade byggingenjör, att när vi bygger saker i Sverige så bygger vi allting... Okej, det här, vi testar hur långt det håller. Och sen tar vi bort 2/3 och då kallar vi det säkert. Ja, okej. Och då tänkte jag liksom just att när man pratar mekaniskt, alltså bilar med så många rörliga delar och liksom att någonstans måste man ju upptäcka var ligger gränsen. Och jag kan tänka mig att där är det ni representerar. Det är där, och det pratar man inte så mycket om. Däremot så får motorsport och man får ganska mycket negativ publicitet från miljösidan. Vilket blir ganska snedvridet. Men det är precis som med stridsflygplan och sådär. Man har SAS-plan olika stridsflyg som ska testas och sådär. Själva testet går ut på att man ska krascha de här planen ganska många gånger. Innan man kan ta ut dem i strid. Mm. Nu är det inte det som är racingens målsättning. Men det är ändå, det händer en hel del. Men det är fortfarande där. Alltså, jag har lite svårt att släppa förra veckan Per Åström där med utveckla utvecklingen. Mm, just det. Och det är liksom det, mycket av det han sa liksom ligger någonstans här under med, i väldigt mycket av allting vi gör. Jag menar, vi är ju geekar i hela bunten liksom, på vårt eget sätt, men det är någonstans att man pillar upp om det här är ju bygga en tv-studio med IP-kamera eller övervakningskameror eller som Jörgen testar vad Sveriges internetoperatörer håller på med eller bygga bilar. Någonstans är det ju liksom, man letar gränsen. Liksom. Så vad kan man göra? Och man måste ju kunna göra det fast under kontrollerade former och extremt professionellt. Det är ganska häftigt på en bana om man tänker på hur mycket risker man ändå tar. Och där är det liksom, ute i trafiken så får du egentligen aldrig ligga jättenära någon annan. Det är ju helt, det är livsfarligt. Mm. Om du kör över 50 så är det jättefarligt. Men på banan så går du ut på att göra det. Alltså då ska du ju göra det i vissa fall. Ska du ligga precis bakom, annars förlorar du tid och sådär. Och jag har ju åkt av jättemånga gånger på bana och det får man ju aldrig göra på vägen. Mm. Så det är så här helt olika världar men ändå samma grund. Jag ska ju få åka med dig till Tweet Up Stockholm nu, så jag ser ju fram emot, jag har ju förväntningar, jag understryker det. Men några sista tankar innan vi rundar av? Nej, alltså jag måste bara säga att det är riktigt kul att träffat Jörgen och lyssnat på honom, för att nätneutralitet är viktigt och jag ser att vi faktiskt är lite folkbildande, som vanligt, fast nu om något. Jag tycker det är jätteviktigt. Så ni som kan saker, översätt det här till, gör det till Birdfeud, till Skype. Just det. Gör det konkret och sprid lite opinion, för det här är viktiga grejer för oss alla. Mm. Ja, med de orden så kanske vi ska ge en liten hint om... Vi kan väl ge Amma och Jörgen chansen att säga några sista innan vi berättar vad som händer nästa vecka. Det var så enormt tyst bara. Jag blir nervös av det där vi är uttömda. Jag är mest glad över att jag fick prata lite bilar. Och lyssna på dig, det var jätteintressant. Nej, det är samma här. Ja. Tyvärr missade jag din dragning på internetdagarna. Men nu fick du en sammanfattning av den faktiskt. Den finns ju inspelad. Det gör den, ja, precis. Det finns inga ursäkter alls. På internetdagarna.se. På internet. På internet, ja. Vad händer nästa vecka, Jocke? Nästa vecka så får vi besök av Tocabocas Paulina Modit... Vad du som skulle dra det här. Förlåt, Paulina. Modithippa Söderlund. Hon heter Söderlund i varje fall i efternamn också. Men hon är community manager på Tocaboca, tror jag. Ja. Min förväntning är någonstans att det ska bli
Ja, kundvård på nätet hoppas jag. Någonstans där inom. Tyvärr är ju då vår producent Petter som håller i hela det här spektaklet i Västerås och kör sin egna konferensprolog. Så att saker och ting är lite så här, vi är home alone. Ja, vi är home alone liksom. Det kommer i bloggposten, var inte oroliga. Men vad den kameran är vi på nu. Ja. Nu ska vi åka på Tweetup Stockholm. Ja. Och försöka få sista ljuva dropparna i alla fall utav 400 deltagare plus någonstans. Får se hur många fler. 400 plus och det serveras mat. Oh my god. Ja, till och med en utskriven meny, dock ingen tid när hela Tweetup Stockholm börjar, upptäckte jag. Jo, klockan 18.30. Ah, så det, då pratar minuter. Vi om 9 minuter. Så det är nu vi åker. Tack för att ni tittat. Hoppas att lärt er något nytt, inspirerats att tänka någonting annorlunda. Och jättetack Jocke, Anna och framförallt Jörgen. Tack själva. Och nästa fredag hoppas vi ser er igen. Adios.